Ska du säga något innan vi startar? Vi brukar ju vara väldigt coola och gå in till fräck musik och ljus och sånt där. Men det... Ja, det har vi gjort en gång. Det har vi gjort en gång. Det kändes lite fånigt. Ja. Vi kan gå ut till fräck musik sen. Ja, men vi, jag vet att det har annonserats, såg jag på Arvidsjaur kommuns hemsida, som en dansföreställning. Kanske, jag får vara redan nu att det blir inte så mycket, åtminstone inte koreograferad dans. Det kanske kan bli något spontant, vem vet. Men ja, mest någon form av musik. Så att vi provar väl, ser vi vårt. Det kanske går över till att bara dansa istället, för det kanske blir bättre i huset. Hörs det något bra? Ja. Högre! Högre! Höja. Är det säkert? Det kan vi inte åka. Jo, gör det. Vi vågar inte. Man vet ju aldrig om det är känsligt sånt här. Det är liksom... Det finns inga jävla grannar. Kör hårt! Vi höjer lite grann. Se hur det går. Jag protesterar eftersom. Då kan man ju backa lite och sätta sig i... Ja, precis. Ni har ju gott om utrymme bakåt, så att det... Ja, det är skönt att sitta där på den här tjocka madrassen. Jag har provat den tjocka madrassen, jag kunde inte låta bli. Det var länge sedan jag var i en gympasal. Det var bara oemotståndligt. Vi var här... Precis, exakt. Du kan fortsätta. Vi var här förra året, men jag vet inte vad du skulle komma med det. Men jag vill i alla fall säga... Ja, jag vet aldrig vad det ska komma. Jag vill i alla fall säga att vi var här förra året på Rallarmuseet. Och då diskuterade vi länge och väl vad det hette. Ja, just det. Moskose? Ja. Moskose? Ja, nej, det var svårt. Första var ju rätt. Moskose. Moskose. Okej. Okay. Det är så, okej. Okay. Ja. Som Moskosel. Vi var i Vidsel. De var väldigt noga med att skriva ut oss Vidsel, inte Vidsel. Ja, det är till exempel. Svårt. Det var därför vi tänkte nu ut och fara. Oj, just det. Ja, nåja, vi som sagt var här förra året, vi hade tänkt att vi skulle spela Arvidsjaur, det spörhängare, så vi gjorde inte det. Vi var ju lite av en gator och torg spelande band förra året. Nu har vi blivit väldigt seriösa och spelar i gymnastiksalar och sånt där. Så det kom liksom ett snäpphög i år, kan man säga. Så nästa år blir det arena rock. Ja, precis. Men det här är ju nästan en arena. Det här är ju en arena. Större än så här kommer vi aldrig att spela någonsin. Hur går det med den här affären i Moskose? Har det blivit något med den? Jag läste om att det skulle startas en sån självhandlingsaffär. Var det bara en idé eller blev det inget av den? Det är fortfarande en idé. Det är en bra idé. Ja. Mm. Det tar nog ett tag. Ja, det är väl det. Det är väl processer på till det. Ja, precis. Vi tycker att vi är långt i affären, men det är ju löjligt. Ja, alltså, 5 kilometer. Ja, precis. Inte 5 mil. Vi drar till med enda bandet i världen. Vi säger det. Guinness rekordbok har inte hört av sig än. Men där, faktum är att vi har spelat vid Treriksraset. Vi har spelat på gränsen mellan Haparanda och Tornio. Vi har spelat på Klipporna utanför Strömstad. Och vi har spelat på Piren utanför Smygehuk. Det är helt sant. Så. Mm. Tack. Er reaktion var typ den största vi någonsin fått. Vi tyckte att vi var så himla coola. Och vi tyckte att vi var så fräcka och nu blir det väl någon notis i någon lokaltidning. Ingen har brytt sig. Tack så mycket. Det räckte att ni blev det.